Sudda. I. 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 Bra. O. O. Bra. A. A. Bra. I. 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 Ö. Bra. E. E. A. Nej, E. Förlåt. E. Bra. Ska vi ta de här också? M. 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 Bra. B. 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 G. T. T. Bra. K. K. N. N. D. D. G. J. Bra. Z. Z. S. S. L. N. L. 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 Jättebra. W. W. H. K. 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 Då är det så fort. K. Där är Angel M. Angel Ö. K. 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 R och M. Nej, prata inte. K. K. Angel B. Angel B. K. Det är K. Vad är K? K. Det är K. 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 Det är K. K. F. F. V. V. X. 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 R. R. Q. Q. P. P. C. C. Bra. Hej, bra! Ska du stanna? Du kan tala. Vad är det för veckodag idag? Tisdag. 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 S. S. Tisdag. Låt henne prova först. Nej. Tisdag är jättebra. Datum. Datum. Det blir datum. Tre. Hur säger man då? Tre i. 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 Inte något. Bara fem. Hur pratar man här? Tredje. I. Femte. Nej. Femte. Femte. Vad är det för år då? År. År. 20. 100. 100. 60. Klockan. K.
kakan. Kakan. Klockan. Klockan. Han. Nej. Hej. Do you eat a new tio? Nej. Eat. Tio. Do you? Tio.
Vad är det för väder idag? Solen skiner. Solen skiner. Suheila, varsågod och läs. Tisdag. Badrummet.